undrar idag om mitt stansbälte. Förstår ni vad jag säger? Ja, jag förstår inte vad ni säger. Jag och därför brukar ha lite problem. Men jag ska försöka tala klart och tydligt så allesammans förstår. Har vi någon sommelangen Finland, finlandssvenska? Här inte jag. Okej. Jag kommer från Sverige som ni säkert hör. Mitt namn är Lina. Och jag kommer från en liten stad utanför Stockholm som heter Enköping. Har ni hört talas om Enköping? Jajamän. Sveriges närmaste stad brukar man säga. Har ni inte varit där så har ni inte missat någonting alls. Ni behöver inte vara ledsna, förstår ni. När jag slutade skolan, då fick jag jobb utomlands. Jag fick jobb som sångerska på Mallorca. Så jag packade mina väskor, jag frågade min mor och far, kan ni passa Gus när jag åker utomlands? Gus, det är min katt, förstår ni. På den tiden var han så här liten, och nu är han så här stor. Han bor fortfarande hos min mor och far. De skulle passa honom över en sommar, och nu är de inne på 8 år snart. Jag blev kvar i Spanien. Jag trivs väldigt gott här. Jag har bott på Mallorca, här nere på Kanarieöarna, även på fastlandet i Alicante och Torrevieja. Och med tiden så börjar man glömma bort sitt språk, sitt modersmål. För nu pratar jag svenska, spanska och engelska. Och varje dag så pratar jag även med Danmark och med Norge också. Så jag börjar glömma bort dialekten och språket. Om jag säger något tokigheter idag så får ni gärna skratta gott. Jag bjuder på det. Jag brukar alltid skratta gott åt mig själv. Till exempel en dag skulle jag berätta att jag var en stolt och stark kvinna. Jag sa att jag har mycket kött på näsan, förstår ni? Och i Sverige säger vi att vi har kött på benen. Eller så har vi skinn på näsan, eller hur? Men i Norge och Danmark säger ni att man har ben i näsan, har jag fått höra. Ja. Men jag fick ju inte ett rätt ändå. Det finns ingen som säger jag har kött på näsan. Så vi får se om det kommer nya tokigheter idag. Hörrni, vad är det absolut viktigaste ni har i era liv? Vad är det? Sängen, säger ni. Tack så mycket. Det var ett bra svar där nere. Nej, tycker jag. Да, друзья, мы встречаемся пока. Продажа шерсти идет. Смотрите, Азор ТВ.